11 hästar på väg att samlas bakom startbilen. Det handlar om V756, Dagens Dubbels inledande avdelning. Laddas nummer 7, Joanna. Joanna laddas för tätten. Kommer hon få bli tre fritfot här? Har hon nummer 1, Red Rose America. Tresa ger upp om tätten, men det är tre fritfot här. Har hon som lyckas få upp Joanna. Som då tappar travet i ingången till första kurvan. Ett Red Rose America i ledning. Frågar om han vill släppa. Ja, nu testar Johan här och det ser ut som att du är ledaren på väg att tycka nu får du något bra. Vill du ha rullat tycker du? Och då har vi fyra till Johan som tredje och tvingas ta positionen som etta i andra spår. Tre Fleetfoot Hanover till täten. Leder för ett Red Rose America. 500 meter efter kilometer till en prick 1.10 och då testar Kirsten. Då testar Kirsten rejält. Ja, men jag kan aldrig tänka mig att svara mot det här när vi är beredda att släppa här. Hur ofta skrev Jörgen Kihlström bjuda upp till dans och galopperat? Tre fritfot Hanover och då är fyra Johan i täten. Kihlström har lyckats. Jag tror att han såg att den krängde ner lite grann och testade en just genom svängen för att han vet att där kanske problemet är för fritfot. Skickligt, fyra Johan. Jörgen Kihlström har erövrat kommandot till nummer 3 före nummer 1 Red Rose America. Samtidigt som fritfot Hanover har straffat ut sig. Sju Joanna som heter i andra spår. Två i andra spår, fem Rina Chennai, tredje ytter nio, Jan Demons, fjärde ytter elva, Rynte Rerström. Femte ytter för nummer 12, Donald Quattro. Och nu, hur ska Johan lägga? Ja, det ska vara att Flemming Jensen kör nu från tredje på utvändigt och att du på ledaren får en lucka, det vill säga nummer 1, Red Rose America. Flemming Jensen laddar rejält med Jan Demons som tar sats ut på sista bortre långsidan, är framme som tredje, fjärde, gott gåendes. Fyra, Johan anför, går strax in i slutkurvan. Två invändigt nummer 1, Red Rose America, först i andra spår, nummer 7, Joanna. Jan Demons finns som fjärde kvar ut i tredje spår. Hur verkar det? Ja, men Örjan ser du från mycket att köra med ledningen i alla fall. Väg 4, Johan. Halva längden före 7, Joanna. 9, Jan Demons går ut i tredje spår. Ett Red Rose America fast och som två invändigt långt ut attackerar Björn Gopel över 12, Donald Quattro. Örjan Kihlström kontrollerar det hela. 4, Johan har greppet mitt på kroppen, tar ju på väg mot segern i V75s sjätte avdelning. Ett Red Rose America följer med fint. Närmar sig den sista biten, men hinner inte förbi. Johan, dottern till två världsrekordhållare har gjort det. Ja, eller Örjan har gjort det skulle jag vilja påstå. För att här, det här loppet vinner hon Red Rose America om det kommer ut i tid. Men jag tror att det här draget, jag fick för mig att han trött på då de var 1500 meter kvar genom svängen där Johan Ottersteiner som Fleetfoot Hanover hade lite problem. Och jag tror att han såg det till och med, Örjan. Han satt ju alldeles in till hästen. Här snackar vi ekipage. Ja, absolut. Tränare Roger Wollman som har satt Johan i ett gott skick. Örjan Kihlström som utnyttjar det här under loppet. Och Johan som vinner V75:s sjätte avdelning i segerbörs 125 000 danska kronor per med. Du kan gå över. Roger Wollman pratar med Malin Boman som sköter hästen. Malin, åk vagnen där. Hur fint som helst. Kan visa den om du vill anta. Gratulerar. Tack så. Ja, fin hon är. Ja, nu var hon fin. Idag. Hon är nog bättre om går den fram också, tror jag. Så. Nu kan det skilja, vad ska vi tro, 40 meter? Ja, jag tror nog att jag hade lagt till lite mer mycket träning här sist. Jag sa på TV att jag kanske tränade för lite, men jag menade faktiskt för mycket. Så hon har fått lite lugnare emellan nu, så var det lite uppigare. Jag måste fråga, hur kan man säga att man har tränat för lite när man menar för mycket? Ja, du vet, jag är gammal. Ja, skön seger kan jag tänka. Ja, framförallt är hästen så fin ut. Sen var det ju väldigt nära ändå och han slapp ut den andra, men så är ju när du liksom har kört klart på hästen så är det inte så lätt att få fart igen på lite grann. Jag tror att Örjan ändå hade koll. Det såg så ut. Har du någon, jag sa ju, du studerar ju loppet i noga. Ja. Har du någon fundering att Kihlström körde till när han såg att Fleetfoot Hanover? Det förstod jag att han skulle göra. När man hade fått gått ett spin så var jag helt säker på att han skulle köra till det. För då,
Förhoppningsvis så får vi se att Johan är så pass smart att han släpper, men då gjorde han inte när han körde i galopp istället, så det var ju synd på. Det var ju bra för er. Ja, men det hade varit bättre med en rejäl match än att köra i galopp. Jag önskar ingen galopp. Och nu är det USA då? Ja, nu får vi köra, tippar det blir storeliten i helgen, i elitloppshelgen också, och så blir det USA för den de här tycker jag. Ja, hur länge blir det borta? Ja, till jul. Till jul? Ja, till jul. Cirka det sista blir skadade och går rätt så sent, så det blir, hästen kommer igen med i december, tänker jag. Ja, men du kommer hem före? Ja, jag ska det. Jag ska inte dit. Jo, jag ska dit, men bara kort i turen. Okej, grattis. Tack så mycket.